Hej, nu har vi kommit till Big4 Blue Lake Holiday Park här i Australien i Mount Gambier. Bara 2 kilometer från den stora Blue Lake här i närheten så, där de har bra scenic areas där man kan ta en promenad och titta. Här i parken har de en väldigt bra barnvänlig miljö för att det finns en stor park här. jag menar en stor lekplats med pool, hoppstudsmattor och hinderbanor. Det finns också aktiviteter för de vuxna som golfbana här i närheten. Husvagnarna eller de vi hyr och sovit i här i natt har varit väldigt lyxiga. Man har en köksyta, det finns bunk beds så många får plats i en vagn. Det är väldigt, väldigt fint här. Jag måste säga att sängen är bra, det finns dusch i varje vagn och allt du kan tänkas behöva och ha här på en holiday park. En bra familjevänlig park.